Om det finns en gud så är han en skit- och pissgud som jag skulle ha lust att sparka i röv. Jag tycker din teori är mycket intressant, Alexander. Den förefaller mig dessutom ganska välmotiverad. Ska vi gå till Ismail med hans frukost? För egen del är jag ateist. Om man har blivit uppfostrad till magiker och lär sig alla knepen redan från barndomen så betackar man sig för utomvärldslig inblandning. Som trollkarl tillverkar jag det begripliga. Åskådarna får stå för obegripliga. When Adam and Eve was in the Garden of Eden, they must have shook that thing. Well, the leaves started falling, the snake started crawling. He must have given her a diamond ring. Adam said to Eve, you just won't wait till I get out of this garden gate. When Adam and Eve was in the Garden of Eden, they must have shook.